Är du framtidens fotbollstränare? Nu finns chansen att bli en av de tränare som ska vägleda och utbilda våra fotbollsspelare 13-19 år under en oerhört stimulerande tid fram till seniorfotbollen. I Svenska Fotbollförbundets nya tränarutbildning B Ungdom får du en gedigen utbildning för att kunna stimulera såväl framtida elit- och landslagsspelare som ungdomar som tycker fotboll är den roligaste hobby som finns. Hundratals filmer med föreläsningar, övningar och träningsprogram att använda ingår i kursmaterialet. Med ett bra ledarskap skapar du en god lärande miljö för att lyckas med utmaningen att få ungdomarna att fortsätta spela fotboll. Så många som möjligt, så länge som möjligt, så bra som möjligt. Längtar du efter utmaningen? Anmäl dig till tränarutbildning B Ungdom. För mer info, se hemsidan.